Last year's laureate, Sting, gave his award money to an organization called Songlines. And they are here today as a really great thread from last year. And Songlines is an organization that helps young refugees bridge cultural gaps. And I want to welcome Safa Dood, Eric Toro, Ehsan Yaghoobi, and Mohammad Zare. Okay, quick question first. Did you meet Sting? No. Unfortunately not. Okay, I think there are people here in the audience that can fix that. Yes! So tell us about Songlines. Songlines is a project funded by the Swedish Inheritance Fund. And what we do is that we develop methods and provide methods to work with music as a tool for empowerment for newly arrived youth. We also work to make our music institutions more inclusive. And we were very, very happy when we heard that Anim and Ahmed Sarmast received the Polar Music Prize, because we see that there is a strong connection to what Anim is doing in Afghanistan for youth through music and what we're doing in Songlines here in Sweden. And also especially because many of our youth are from Afghanistan here in Sweden. And as you mentioned, Sting donated his prize to us last year, so we're very happy to be here as well. We feel like that it's a full circle somehow. Yeah. How can music be used for integration? I can take this. Music is super, super important. Especially for young people today. And today in Sweden, we have quite a harsh political climate. And music is a way to obviously express yourself and deal with certain personal issues. It's very important for integration. For example, a lot of these youths, they are able to meet other Swedish people through music and be more social, come out and not stay in their housing units, for example. It's definitely super important. And we will actually be able to take part of some of that, right? Yes, so I am here to introduce, this is Ehsan Yaghoobi and Mohammad Zare, who came here 2 years ago. So give them a big applaud and enjoy. Thank you.
Jag har aldrig varit bra på att prata om mina känslor. Tills dagen vi skildes åt. Sen dess pratar jag betydligt mindre. Och försöker alltid fatta mig kort. Fast allt jag skriver har fått en typisk form. Jag och min psykolog kallar det för dagbok. Folk för poesi. Jag drömde om dig i natt. Igen. För tusende gången. Och jag vet inte längre om det är jag som håller på helt och hållet tappa förståndet. Eller det är fullkomligt normalt och rimligt. För att vi har ju inte setts på 2 år, 8 månader, 5 veckor och 4 dagar. Vilket motsvarar 1000 dagar. 1000 drömmar. På väg till dig. Och jag har ännu inte kommit fram. Ja. Jag drömmer om dig. Varenda natt. Och om du hör mig, jag har faktiskt tröttnat på att göra det om och om. På att drömma din dröm. Jag slår upp ögonen. Ser mig i hennes famn. Jag andas hennes doft så djupt jag kan. Hon viskar mitt namn långsamt. Men jag tittar bara stum. Vill hinna säga allt, men jag hittar inget ord. Hennes bruna bottenlösa ögon är mina 2 livslyktor. Fjäril i mage. Nej, skitsnack. Det här känns som havsvågor, eldslågor, fantasifullt som barndomssagor. Adrenalin som forsar mitt blod. Långt ifrån denna jord. När jag vaknar, jag blir helt tom. Ligger kvar i sängen och inget. Till och med VM är inte längre kul. Pessimistiska tankar på 100 meters djupt. Jag sjunker ihop och kommer ut en enkel suck. Det finns många andra, men fan, ingen är som hon. Hon är det varmaste strålan när solen går upp. Det vackraste konstverket Gud har någonsin gjort. Mitt finaste betyg i livets plog. Hennes tanke ger mig mod och driver mig fram varje gång jag är mot slut. Och det är inte all min kärlek till henne. Men ni vet, vissa saker är svårt att klä i ord. Ett levande bevis på att episk kärlek fortfarande finns. För vart jag än tittar, du är den enda jag ser. Jag älskar dig, mamma. Och ingen mer. Drömmen är över. Jag sitter på hörnet. Och återminns. Minnen som väcks på nytt. Utanför står solen högst upp. Träden dansar i vind. En kliché du kan se i slutet av varje roman, varje film. Livet fortsätter. Så är det. Och jag måste fortsätta för min skull. Och även din. För att det finns fortfarande liv. För oss båda.